HBK kommer vad det lider här byta ut nummer 14 Ivan Dias får vi reda på. Och in då med Anel Raskaj. Vi återkommer till det. Här är Dias. Skottläge Salomonsson! Och vilket skott! Och titta vilken glädje, vilken monumental glädje när Emil Salomonsson kryttar in kvitteringen. Och det är ju nästan som att Halmstad har tagit ledningen när man i själva verket kvitterar. Men det är så lättnad naturligtvis för inte minst Pep-trottet Ruiz att få se sitt lag göra så här. I den 74:e matchminuten. Och vilken träff av Salomonsson.